Där bilen släppfältet är den tredje V64-avdelningen, det andra uttagningsloppet till Drottning Silvias pokal. Snabb ut långt utifrån 8 Elektra. Nummer 8 Elektra till ledningen följd av 3 Current Affair. Sedan i andra spår favoriten 4 Dibaba som är först i andra spår. I tredje spår hänger 5 Swarovski Brolin som backas neråt. Galopp i kön var det för 10 Ellery Hanover. Ledarskifte upp mot 500 meter. Björn Goop tar över med 3 Current Affair. Snabbt framåt först i andra spår då favoriten 4 Dibaba. 500 meter på 11,5. Då är det nummer 4 Dibaba som är på väg att ta över från 3 Current Affair när det var 1500 meter kvar. Först i andra spår hamnar då nummer 6 Golden River, tredje invändigt 8 Elektra. Fram som tvåa i andra spår nummer 5 Swarovski Broline. Vi får tredje utvändigt för 7 Miley. Längre ner i fjärde utvändigt nummer 9 East Jahunga. Ur den andra svängen med 4 Dibaba i ledningen. Med nummer 6 Golden River snett utvändigt varvet kilometer tid 12,8. I rygg på ledaren 3 Current Affair, andra utvändigt 5 Swarovski Broline, tredje invändigt 8 Elektra, tredje utvändigt 7 Miley. Fjärde invändigt för nummer 1 Vanquish Kronos. Sist invändigt har vi 2 på In Motion, näst sist i andra spår 9 East Jahunga och allra sist i andra spår där avslutar 11 Staro Litchi. Ledande 4 Dibaba, strax ut på den sista bort till långsidan har dryga längden till 3 Current Affair i rygg. Då provar 5 Swarovski Broline via tredje spår 1500 meter på kilometertiden 13,2. Med som 2 i tredje spår 7 Miley. 4 Dibaba in i slutsvängen och mindre än 500 meter kvar. Där bakom följer 3 Current Affair. Som 3 på innen 8 Elektra. Men det är 4 Dibaba som leder med drygt 300 meter kvar. Följd av 3 Current Affair. Luckan har kommit för 1 Vanquish Kronos som snabbt kommer fram först i andra spår. 4 Dibaba i klar ledning här när klockan har ringt för 200 meter till linjen. Jagad av 1 Vanquish Kronos. 4 Dibaba i klar ledning för 1 Vanquish Kronos. Det är 100 meter kvar för Örjan Kihlström som är på väg mot segern med nummer 4 Dibaba. Diskvalificerad nummer 6 Golden River.